Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. I dagens video ska vi göra något riktigt roligt som vanligt. Det är så här att vi ska göra något helt nytt här på Kebab AB. Vi ska nämligen köra Rocket League. Och det har jag aldrig gjort på denna kanalen. Jag hoppas ni kommer gilla det. Jag är nästan helt ny på detta spelet. Jag kör i alla fall med Isabelle. Och gillar ni det jag gör så är det bara tumma upp. Gillar ni Rocket League, tumma upp. Kommentera också gärna vad ni ser för andra spel. Eller om ni vill att jag ska fortsätta med att lägga ut Rocket League, kommentera gärna det. Och sen subscriba för vi siktar mot 70k innan december är slut. Och klicka in ringklockan så ni inte missar framtida videos. Så hoppar vi in i videon helt enkelt. Ni får ha det fett bra. Hej då. YouTube. Nu är jag inne här på Rocket League. Jag har spelat detta totalt i 2,4 timmar och senast jag spelade var 2017. Så att ni förstår att jag har ingen koll på detta alls. Och jag har med mig Isabelle. Koll. Vi har ingen koll och tydligen så har jag den bilen. Jag fick massa grejer som jag kunde sätta på min bil. Men jag har inte gått in i garaget än. Det kan vi göra någon annan video. Jag tycker vi kör igång direkt. Eller? Ja, ja, absolut. Det tycker jag med. Vad tycker ni om min bil då? Är den fin? Vem är det? Alltså, är du den här platta bilen? Ja, det är jag. Okej. <Okay. laughs> Det är min sportbil. Vad är det vi ska köra? Ska vi köra casual, competitive, tournaments? Tournament låter roligt. Ska vi köra tournament? Nej, vi kör väl casual. Du? Unranked. Vi kan väl köra unranked. 2v2, eller? Ja, det kan vi göra. Men jag har faktiskt också spelat Rocket League. Fast det var väldigt länge sedan. Och det var typ... Jag spelade typ 3-4 games bara. Ah, du kan köra som free play medan du väntar nu. Okay. Ja, man nej, nu kör det. Vi. Men kollar ni på detta, har ni tips så vi kan köra... Fan, jag kan inte ens knappa då. Ja, det är en genomgång. Bra, oh. Emil! Jag är med dig här. Jag är här bakom dig. Jag väntar, jag blockar. Ja, du! Ja, jag gör mål! Nej! Ja! Nej! Du var nära. Du får nu sänka din mick. Eller dra ut micken lite från munnen. Jag blir jättehypad av detta, Emil. Ja. Jag kommer nu. Yes! Ja! Bra, Emil! Åh, oh my god, vänta, mitt ljud är kanske lite lågt, vi hör lite. Är min mic jättehög eller? Nej, inte nu. Jag gjorde fan mål! Ja, det gjorde du. Bra, Emil. Så vi ska alltså... Möter vi noobs nu? Isabel, du vet att du kan hoppa, va? Ja, men vilken knapp? Ja, där ja! Ah, det måste jag använda. What the hell? Jävlar vad du alltså det ser så dumt ut. Du måste skydda mål. Alltså jag fattar inte hur... Ja. Men jag ska göra mål. Så hur länge är match? Oj. Är match i 4 minuter? Ja, 4 minuter. Aj, jag är asdålig. Vad är du, Isabel? Jag ser bara jag. Nu kommer jag. Oj. Gör man inget på den vanliga knappen? Jo, nej. Du hoppar... Oh, Emil. Man kan dubbelhoppa, Isabel. Testa hoppa, sen hoppa igen. Fattar du? Dubbelhopp. Nej, tjej. Så du hoppar en gång. Åh, oh, nej. Alltså, vi ska ju framåt med bollen. Åh, oh, nu hoppar jag lite för mycket. Ska man inte köra på sådana här bollar Emil, och sånt? Emil, det blir mål nu. Vi måste nej. Skynda oss. Jo. Ta dem. Höger, Isabel. Ja. Jag räddade. Ah, just det. Oh, jag krockade den. Man har ju gas på vänsterklick. Ja, Emil, nu blir det mål. Nej. Ja, du har gas på vänster och så hopp på höger. Ja, jag fattar. Kan man ha gasen då länge som än? Åh, oh, jävlar vad du flyger. Ja, men alltså. Jag är ju noob på detta. Ja, jag fattar ingenting. Jag har gjort ett. Vad är bollen? Alltså, är det de enda knapparna man använder musen? Nej. Alltså, jag vet inte riktigt vad man gör med mellanslag. Oh, nära. Nära. Ah, man får mer boost när man kör in i de här bollarna. Ja. Är det lamporna? Oh, nu kör jag med bollarna. Kolla nu. Nu, kolla nu Emil. Ah, det var jag. Oh. Kolla, han heter ju nästan kebab. Han heter något med K-E-E. Jaså. Nej, Isabel. Förlåt. Oh, jag krockade han. Jag räddade oss. Alltså här, hur ska man göra här liksom? Nej, men, nej! Men. Nej! Ah, kolla, det heter något med kebab. Kebab. Backfire heter han. Ja. Inte kebab. Det var nära.
Alltså det här var ju fett kul. Ja, det var riktigt kul. Varför har vi inte kört det här innan? Visst är det kul YouTube, ni som kollar. Nu ska jag måla direkt. Oh! Jag är bakom dig. Hur ska jag kunna... Nu kommer jag. Alltså det... Det känns... man har en pila ner till vänster. Och bollen är. Också. Kolla, man har ju en pil och så ser man skuggan. Hur hoppar man bak? Går inte det? Jag vet inte. Okej, så när du åker in i sån på marken så har du gas. Nu är det mål! Kom igen! Ja! Ja, bra! Åh, oh, jävla! Det där var teamwork. Var det teamwork? Du var uppe i luften. Ja. Kolla, jag gör ingenting. Jo, jag puttade dit bollen. Jag gjorde så att den hamnade på rätt sida av banan. Kolla nu, ska du hålla in knappen? Oj, jag fattar nu Isabel. Kolla längst ner till... Den kan inte gå in i mål. Va? Ah. Jag gjorde mål igen. Gjorde du mål igen? Ja, här ska du trycka högerklick. Ja, här ska du köra högerklick. Tryck höger. Högerklick är hoppel. Nej, men nu så att vi inte behöver kolla på dem. Kolla ner till höger nu. Ser du då att vi har typ boost? Där alla siffror är typ. Så när du kör in i sådana på marken, de gula, så fylls den på. Alltså, what? Det är min. Ja, jag har så krim. Du är kanske en Rocket League-champ. Ja, mina 2,4 timmar har satt sina spår. Ja. Fan, det var ett snyggt. Ja, det var det. Eller möter vi noobs, är vi ändå. Men varför är bollen på deras sida? Nej, den är i mitten. Alltså, den kan ju inte gå in den också. Men skämtar du? Ja, men vad är detta? Jag vill också vara anfallare. Men du är väl med anfallare? Nej, jag är ju längst bak när jag börjar. Kan man ha olika bra bilar eller är bilarna bara för utseendet? Va? Nu? Jag vet inte. Jag fick välja mellan tre bilar. Ja, men Emil, det slodde min bak! Det slodde målet på mig. Alltså, jag fattar inte. Är de här noobs eller är det botta vi möter? Du blev ju grym på 5 minuter. Ja. I början så kunde du ingenting. Nej, men detta är ju alltid. Jag bara kör rakt på och sen trycker jag på högerklick. Oh! Ja, nu. Jag sprängdes. Nej, han sprängdes. Ja, så man ska gå och samla in. Kolla, sånt kan ju ingenting. Så här, tajma in och göra något snyggt. Typ där. Kan man inte göra någon komplett U-sväng eller det går inte? Jo, det tror jag. Alltså hur landar man på marken och sånt och hur... Alltså... Kolla dig. Kom igen, I'm on fire, baby. Kom igen nu då. Kan man liksom inte hoppa upp i luften och sen hoppa tillbaks? Jag gör det. Jag typ snurrar som en galning ibland. Var är bollen? Ja. Oh, han var grym. Ja. Så, nu skjuter jag upp den till dig. Se hur du målar. Jag kommer. Nej, jag missar den. Ja, jag passar dig. Okej, var är bollen? Nu! Ja då! Okay. Vad lollet det är. De har vi asdåliga. Vi får nu köra ranked. Ja. Hello. Men en sak jag märker är att man styr med WASD. Ibland försöker jag styra med musen. Mus kan man ens där. Nah, här kan man inte göra mål, eller? Oh, det var svårt. Här, hur ska man göra här när man den är under en? Kör du på en sån boll får du 100% boost. Du får hoppa när den är under dig, Emil. Men hur kan... Ja, men jag vill ju hoppa och sen vända riktning i luften. Går inte det? Typ här. Så vill jag hoppa och sen hoppa till höger så att jag kan skjuta fram den. Oh! Jag körde på han. Ah. Oh, ofta vi vinner med 7-1 vår första game. 7. Här, hur fan ska man göra här? Ska man bara stå där som en mupp? Nu får vara försiktiga för nu kanske det blir mål från deras sida. Nej. Skydda. Tänk vad snyggt det hade varit. Nej. Ja, vi vann vår första match i alla fall. Ja. Winner! Issa pizza kebab. Jag gjorde alla 7 mål. Jag fick ett mål i alla fall. Det tyckte jag var bra. Nej, du fick inte ett mål. Jo, det stod ett mål.
Okej, vi går till main menu. Vi ska köra någon ranked. Okej? Okay? Oh my god, Isabel. Vi kan inte köra ranked. Nej. Vi måste komma till level 10. Vilken level är vi? Jag är fan level 1. Jag är 3. Ja, du ska jag. Jag vet inte. Tournament, ska vi ha där då? Ja. Åh, man kan inte köra... Vad tråkigt. Kan vi inte köpa levels som man kan göra på Fortnite? Vi kan köra NVSN, ska vi göra det? Nej. Eller? Nej. Ja, jo, det kan vi göra för att testa. Jo, vi kan testa. Så, nu tror jag har gjort en match. Eller, kommer du med nu? Ja, nu... Nej, jag är inte med. Men jo, nu är jag med. Så vi ska köra... Jag gör en blue då. Så jag gör en orange. Okej, så vi spelar mot varandra. Ja. Ja, det är NVSN. Ja, är du med? Okej, ja. Till fem minuter. Ska vi se vem som är bäst. Var är bollen? Där är den! Aj! Ja, det blir mål! Nej! Stompe! Åh, eller vad? Vänta, jag gjorde ju självmål. Nej. Det var stolpe, men den studsade in. Kolla. Är du skämtar? Okej, 1-0. Det blir ingen match, kommer inte du göra mål? Jag kommer göra mål. Vi torkar det igen. Kolla här. Man ser inte bollen typ, eller hur? Det, ja, men det är det du ska kolla i marken, för det är en sån typ skugga. Ja, nu det körde jag ju sista. Åh, nej. Vad fan är bollen? Nej! Jag försökte backa in bollen i mål. Kolla, kolla för mig. Kolla nu. Vänta. Nu. Oh my god. Jag missade det, för jag såg, kan man inte kolla i backspegeln typ? Vet inte. Nej. Amen. Are you joking? Are you joking? Det här är ju joking. Här, tryck högerklick nu, slipper vi kolla på sådana tråkiga mål. Det är jag missade de här törbossarna, det är därför. Men du ska ju hålla in vänsterklick nu så du åker snabbt hela tiden. Nej, nu du bromsar jag bara för det. Men hur kunde du bromsa? Jag vet inte, jag råkar trycka på S. Tryck högerklick. Kolla mig liksom, jag bromsar in där. Oh my god. Och sen börjar du backa. Ja. Det var sjukt. Ja, nu kör vi. Nej, det är det vilja spelet vi har kört ever. Ooh, bra! Yeah! Kolla nu, ser du din mätare där nere till höger? Jag såg det. Så du måste, du måste åka in i någon sån grej. Du måste åka in i sån boll eller de gula på marken för att få mer turbo. Ja, nu har du full. Nu har du full turbo. Så nu kan du köra ikapp mig. Alltså, jag är grym på detta. Ja, vad sjukt. Tror inte på att du är ny på detta. Jo, jag har kört 2 timmar totalt. Och det var 2017. Ja. Håll in nu vänsterklick så du kan köra snabbt framåt. Oh, jäklar. Yes. What? Jag bromsar in dig. Boom! In your face. Den ska du rädda nu. Oh my god. Ja, men du klickar 2 gånger. Varför klickar du 2 gånger? Du ska klicka 1 gång och sen ska du klicka 1 gång till när du väl tajmar in det. Ja. Nej, vad orättvis. Ja, men. Okej, vi gör så här då. Du trycker väck den. Du får ta bollen och ska du försöka göra mål på mig. Ja. Jag backar in här och skyddar mitt mål. Nå. Det var ju svårt att ta den liksom. Alltså nu kommer jag göra mål igen. Det är så jobbigt, man inte ser bollen. Det glider in. Det glider in. Det glider in i mål igen. Vi ska kämpa, vi ska ge allt vad vi har. Kolla. Den. Jag fattar inte vad du håller på med. Hade inte du kört innan? Ja, typ 1 gång. Ja, jag låter dig ta bollen igen då så skyddar jag vårt mål. Eller mitt mål. Ja, det var nära. Man ser ju inte den dumma bollen.
Frågan är om man kollar i backspegeln. Kan man inte det? Nej, du gör något konstigt när du tar bollen. Nu ska jag skydda mitt mål. Kolla, jag du kan ju bara köra med bollen så här. Jag ser ju inte den dumma bollen. Bollen är här. Nu blir det mål från Issas sida. Kolla, jag kan ju köra med bollen. För jag har lite... Ja. Men nu blir det mål! Wow! Var är bollen? Okay. Ja! Oh, nej! Yay! Äntligen! Oh my god. Det här var easy peasy. Kolla dig. Alltså jag skulle vilja veta hur man kollar i backspegeln. För det tror jag är användbart. Vad tror du? Jag vet inte om man kan kolla i en backspegel. Men det känns som man borde kunna det. Eller? Ah! Ja. Jag hittade. Tryck på scrollen. Scrollen. Oj! Oj, men vad jobbigt. Nej, varför? Jo, för jag blir helt förvirrad. Ena stund är jag någon annanstans och sen... Vänta, nu ser jag till exempel... Ja, nu ser jag bakom. Ja, där är du. Woho! Så vänder man sig. Oh my god, du... Hur vänder man sig? Jag vet inte, jag gjorde någonting. Kolla här, Emil. Oj, oh, jag fattar. När du hoppar och trycker på W, på D, då... Vänta lite. Oj! Okej, dubbelklick så kan du liksom flippa över. Och sen ett klick så snurrar du bara dit du vill. Okej. Klickar du och tar W så gör du... Ah, jag fattar med nu. Ja. Ja, då kör vi då. Oj. Ta den nu då, jag ska vinna med 10-0. Som jag hoppar där och sen jag så. Nej. Kom igen. Var är bollen? Nej, det går inte alls som du sa. Ja! Nej, jag tror man tänker för mycket, Emil. Man ska nog inte göra det. Kolla med mig då. Ja, kolla med nu mig då. Jag också. Nej, jag missade. Oh, hur fan är det denna? Oh, vilken save! Åh, det var synd att jag inte såg den. Fan, jag är ändå rätt bra på detta spelet. Kolla nu. Jag med. Nej, det är för att jag... Nej! Yes. Kom igen, Isabel. Kom igen. Och... Hopp! Nej. Yes. Bra, det är räddning. Det är så man gör. Där har vi den. Vad gör vi? Jag flyger upp väggen. Så var det som Spiderman. Kolla, såg du den? Oh, jävlar vad snygg. Såg du? Såg du mig där? Nej, du skämtar. Jag kollar på mig själv bara. Nej, tälla er ju. Jag hoppade ju bakåt typ. Jag ska vinna med 10-1. Oj, yes. Emil. Vad gjorde jag? Ska testa något nytt? Kolla, ser du mig? Testa hoppa upp och sen tryck S och hoppa igen. Då gör du verkligen sån här stenbomsning. Okej. Tryck nu högerklick. Vänta. Rakt fram. Vänta då, ta inte bollen nu. Nej, hoppa upp och sen trycker du bak S när du hoppar igen. Ser du att du stannar? Eller du hoppar bak? Jag fattar inte. Nej, skitsamma. Kör nu. Sök jag mål. Det är du har en minut på dig. Gör ett mål. Gör mål fel håll. Nej, jag ska göra mål halvet. Ja, jag ska göra. Nej, men det här var ju för lätt för mig. Den glider in. Den glider in. Den glider in. Den glider. Nej du, kolla mig liksom. Yes! Kom igen Isabel. Ah, det är så lätt. Detta är väl som basket så att den kan vara i luften när man... Som jag skjuter nu. Nej. Winner blue. Tack för din match. Okej, YouTube. Det var faktiskt det för idag. Vi körde en vanlig match och vi körde ett mot varandra 1v1. Det här är första gången jag gör Rocket League här på Kebab AB. Och jag tyckte det var svinkul faktiskt. Det är annorlunda som fan. Men vad tycker ni? Vill ni se mer Rocket League?
Tumma upp videon, kommentera gärna vad vi kan göra nästa gång om hur vi kör till exempel competitive eller någon tournament eller kanske det finns något roligt extra modes eller custom games och så. Och vill ni se Isabelle i cam så skriv gärna det också till exempel. Men tumma upp videon, subscribe om ni är här. Vi siktar mot 70k innan 2021. Då hörs vi i nästa video. Ha det bäst alla, tack för att ni kollade på videon. Hejdå. Hejdå. Hejdå.